på Tumbarumba hotell och bar så hade vi en väldigt trevlig upplevelse med mycket skratt och spännande upplevelse. På Tumbarumba hotell så serverades maten snabbt och smidigt och maten var väldigt, väldigt god från min sida. Närliggande så har vi supermarkets, apotek och annat närliggande och en spritshop också om man vill ha det. På Tumbarumba hotell så finns det biljardbord nere vid baren, trevligt folk och mycket australiensare. Så det är väldigt lokalt och trevligt ställe.